This day to come. Hej, hjärtligt välkomna till vår första sändning den här säsongen. Det är faktiskt 14 år som vi har sänt, och vad blir deras 28 säsonger. Och, eh, Hoppas att ni kommer att hänga med oss ordentligt den här säsongen. Vi har en massa spännande ämnen. Idag är det doktorerna och vi väntar fortfarande på en stol som är tom. Här. Han är tydligen i receptionen och det är Jonas Ludvigsson som professor i klinisk klinisk epidemiologi. Vi ska också prata nämligen om coronaviruset som han kan. Men Anders Wallensten, välkommen hit. Tack du är från Folkhälsomyndigheten, så heter det nu. statsepidemiolog och ska prata om smittspridning, bland annat. Stefan Brandt, som är överläkare och ska prata om stress, som ju är en folksjukdom idag. Vi ska höra mer om det. Men jag tänkte faktiskt att vi skulle börja med att prata om det som alla talar om just nu, coronaviruset. Siffran stiger på antalet smittande i Kina. I den stad som är drabbad så är det, bor lika många människor som i Sverige. Ja. Och Nu fick vi också höra att igår kom de första svenska, eller de svenska vi skulle ta hem just det. hit. Var det 15? Ett Eller tiotal. tiotal personer. Mm. Ombord på det planet fanns inte bara de, utan många som eh, olika länder tar hem. Och nu har det kommit uppgifter om att flera eh, som gick av där eh, i Frankrike bland annat hade symptom, hostade, snuvade, och Då känner man... Kan det vara coronaviruset? Ja, det skulle kunna vara det. Men eh, en betryggande sak var att det kom ett plan dagen innan med bara franska evakuerade. Mm där de också hade symtom, och de har provtagit så alla var negativa för det här viruset. Så det är många andra smittor som går också, det är influensa och det är förkylningar. Mm. Så att, eh, att det finns folk med de symtomen ombord är inte så konstigt så här år. Men det är en risk man tar? En risk är ju förstås, att eh, någon skulle kunna vara smittad. Men å andra sidan ha, kommer de ju tas emot på ett bra sätt mm. och kommer att eh, hållas undan från kontakt med andra och testas, och, eller snarare... Hålla koll på symptom och, och feber och liknande. Men då, då är det också en annan fråga alltså, där Sverige skiljer sig från andra länder. Flera av de länder i Europa som har tagit hem sina medborgare mm. då blir de, de sätts de i karantän mm. på sjukhus, antar jag. Mm. Och I Sverige så kan man bara åka hem och eh, vara vaksam på om man får symtom. Varför har vi en helt annan syn på det här? Alltså vi går dels på vad, att vi följer de råd som Europeiska smittskyddsmyndigheten har för hur man ska ta hand om de som har varit i kontakt med en smittad. Mm. alltså högsta eh, risken. Så vi följer de riktlinjerna, men vi tycker att de kan vara hemma lika gärna som att sitta inspärrade på ett rum någonstans. Eh, så att minimera sociala kontakter hålla daglig kontakt med smittskyddsenheter och liknande. Mm. Så att vi bedömer att det är rimligt och frivillighet är alltid bättre än tvångsmetoder. Mm. Välkommen hit. dramatiskt Dramatisk entré här, du smög in nu. <laughs> ja, ja. Välkommen, Jonas Tack. Ludvigsson, Tack. som också kan mycket om det här ämnet och är ju professor i klinisk epidemiologi. Du har tittat mycket på spanska sjukan där människor dog i miljoner. 50–100 miljoner människor dog. den, när det, är den härjade. det är riktigt. att Det var ju en, den värsta epidemin som vi har haft i Europa sen digerdöden. Mm. Så det var ju en fruktansvärd händelse. Och jag tror För att få lite perspektiv på den epidemin så epidemin kan man jämföra med första världskriget där vi uppskattat någonstans att 15–20 och miljoner människor dog medan 50–100 dog av spanska sjukan. Och Varför är det relevant att titta på spanska sjukan? För den har ju jämförst, Det viruset lite med det här Ja, alltså, jag tror kanske att det är ännu mer relevant kanske att när man jämför med olika typer av influensepidemier. Men det är ju lika fullt så att man kan lära sig rätt så mycket av en epidemi när man tacklar en annan vad gäller till exempel hur vi begränsar spridningen av smitta, hur vi hanterar rykten, hur vi behandlar. Alltså, det finns mycket att lära sig även historiskt, tycker jag. En stor skillnad är ju nu att vi har antibiotika. Därför att det, det kan, Även om det är ett virus så kan det bli bakteriell eh, lunginflammation. Ja, det är ju riktigt att det ju riktigt kan bli en bakteriell lunginflammation. Nu, nu efter Inför den här sändningen så, så passade jag på att försöka läsa på lite om ett par artiklar som har kommit ut nu i helgen. Eh, och Tittar man på de genomgångar som kinesiska CDC eller smittskyddsenheten har gjort av patienter, de först registrerade så är det ju klart, att man har behandlat väldigt många med antibiotika de har gjort, och de får ju en dubbelsidig lunginflammation, de allra flesta svårt sjuka. Men det är ju säkert många som också har dött, inte av, av bakteriella infektioner utan av just ARDS, Adult Respiratory Distress Syndrome, där lungorna blir otroligt påverkade. Och kollapsar. Och kollapsar, kan man mm. säga. Jag undrar, med dina erfarenheter, det har ju du också, Jonas. Men Stefan, du har varit överläkare på Akademiska sjukhuset i Uppsala som är ett stort sjukhus. Om det blir en stor spridning i Sverige hur skulle ett sådant sjukhus klara av att ta hand om människor idag? Vi hör ju hela tiden om att det är svårt med personal, sjuksköterskor, läkare. Ja. Nej, alltså egentligen om du skulle bli så illa att man inte höll kontrollen, som förhoppningsvis går att göra nu. Men egentligen skulle det ju inte fungera på det viset, för vi har ju inte platser. Vi i svensk sjukvård tillräckligt mycket och infektionsklinikerna har en begränsad... Jag har ju sett att då, sorterat patienter på Akademiska många gånger vad det gäller infektionsskydd och få isoleringsrum. Det är det största problem vi har. Det mm -hmm. finns nästan inga. Men det är klart att i en sån här situation så ska det inte gå så långt så att det skulle kunna bli en pandemi. Och Det är det som förhoppningsvis går att stoppa. Men det är de scenarierna ni måste jobba med ändå. Att det skulle kunna bli en stor smittspridning även i Sverige. Ja, alltså... Pandemiscenariot är nåt vi har jobbat med under många år. Det menar, vi, har haft, vi hade svininfluensan. Vi har liksom innan dess fått andra varningsklockor för att det här kan ju komma. Mm. Eh, om det här skulle vara ett sånt hot det kan vi inte riktigt bedöma än med den kunskap vi har nu. Men som planering finns i vilket fall och den skulle ju vara tillämpbar även på den här, mm. den här viruset. Mm. Man kan säga det är väl att de, vi räknar ju med att vi kan begränsa smittspridningen i Sverige, även om det är otroligt svårt att förutsäga. Det, det kom ju rapporter nu i helgen om att spridningen i Kina nog är oerhört mycket större än den officiella spridningen. Sannolikt är det upp till 100 000 människor i Wuhan som har smittan, men officiellt så är det 14-15 000, 000, eller 17 kanske. Bland de som har blivit svårt sjuka där är det ju ungefär 10 som får organsvikt, det behöver njurdialys, behöver lägga sig i respirator och så vidare. Det har ju inte vi resurser och möjlighet att göra om, det så att vi har, om väldigt många blir insjuknade. Det är ju två år sedan jag hade ett, ett jättedåligt barn som fick skickas med helikopter till Oslo för att vi inte kunde hitta en barnintensivvårdsplats i Sverige. Mm. Så intensivvården är ju hårt ansträngd, måste jag säga, i Sverige. Mm. Så hur, hur ser era scenarier ut? Jag menar, ni måste ju resonera kring att det kan bli en mm. pandemi? Ja, som sagt, kanske inte nödvändigtvis i förhållande till det här men generellt går i pandemiscenarier eh, ut på att då är det lite annan sjukvård man får tänka kanske, hur man vårdar patienter och utnyttjar mm. andra typer av rum och liknande. Men att, hålla, att ha tillräckligt många intensivvårdsplatser om det är en enorm pandemi, det är kanske inte realistiskt utan det handlar ju om eh, att göra det bästa utifrån det man har. Mm. Bygga ett sjukhus på tio dagar, som man har gjort i Kina är väl heller inte ett scenario man kan räkna med i Sverige. Det är ju exceptionellt. Mm. Mm. Eh, vi ska följa det här. och Ni där hemma som vill ställa frågor kring coronavirus se till att ni gör det nu. Ni har expertis här som kommer att besvara de här frågorna klockan elva. Tack för att ni var med så länge. Och så återkommer vi återkommer till hur man ska bete sig. Och framförallt om man börjar bli orolig och känner att man har varit utomlands och kanske har symptom.